Sowing the seeds of love med Tears for Fears. Nu är det lokalnyheter Mikael Ragnarsson. Hör om dansyra i Östersund i helgen och att Jämtland sägs vara i topp med elbilsladdare klockan. Jo, först berättar vi att byggföretaget NCC har fått uppdraget att göra åtgärder för att höja dammsäkerheten i Hammarforsens kraftverk i Ragunda kommun. Bland annat så ska utskåvet i anläggningen göras om, det vill säga så att man vid behov kan tappa större mängd vatten i magasinet. Det här är ett jobb för totalt 160 miljoner kronor som beräknas stå klart under våren 2025. I helgen är det dags igen för den årliga dansgalan, Dansyran på Fugleparken i Östersund. I år testar man för första gången i samarbete med Destination Östersund att göra Dansyran till ett större helgevenemang där det också erbjuds andra aktiviteter. Lars-Erik Jonsson från Dansyran hoppas att det ska falla väl ut. Lite olika sådana weekendkoncept, så att jag tyckte att när den här idén kom upp och kombinerade Dansyran så var det en fantastisk grej att testa. De har kompletterat med lite andra aktiviteter och vi får se hur det faller ut då. Men vi får till exempel så har det funnits efterfrågan på bussar som går mellan centrum och Fugleparken för de som kommer hit kollektivt. Och det är något nytt som har införts nu och de verkar vara typ fullt. Hur viktigt är det här då, att man får dansa? Ja, det är ju jätteviktigt. Den bästa multivitamintabletten man kan ta det är ju att dansa. Det sa Lars-Erik Jonsson som är med och arrangerar Dansyran. Dansgalan på Fugleparken i Östersund helgen och Sagan Haraldsson. Föreningen Gröna Mobilister rankar Jämtlands län som bäst i landet när det gäller antal elbilsladdare per person. Här överraskar elbilsägaren Robin Morin som dagligen pendlar mellan Östersund och Bräcke. Det har varit lite bristfälligt länge. Nu har det kommit upp väldigt många laddplatser på kort tid. Men de är väldigt centrerade på samma ställe. Så det är som skulle göra att det använder högre upp i år. Vad skulle du kunna se? Kanske satsa lite extra på? Kanske sprida ut den på fler ställen. Kanske bensinmackar. Sätter upp laddstolpar. Och just en utspridning av laddmöjligheter håller Gröna Mobilisters projektledare Viktor Bergling med om att det behövs. Men absolut, och det är väl framförallt när vi pratar snabbladdarna, att vi bygger snabbladdarna. De behöver spridas ut bättre och där jobbar man rätt aktivt från Trafikverket och försöker täppa till de här absolut mest kritiska vita fläcken. I exempelvis Ytterhogdal så kommer det en snabbladdare senast till hösten och sen är det flera på gång igen för att täppa till de här vita fläckarna. Så sist här föreningen Gröna Mobilisters projektledare Viktor Bergling. Reporter var Laurell och Fredrik. Sport och skicross nu i veckoslutet. Fredag lördag avgörs skicross-världscupen i Kanada med den sista världscupstävlingen och därefter världscupfinal. På damsidan där har Sandra Näslund redan säkrat totalsegern med god marginal. Hon kommer nu att stå över de avslutande tävlingarna i cupen på grund av problem med knä. Men det finns chans till svensk totalseger även på här sidan genom David Nyberg från Undersåker som nu ligger bara 57 poäng efter kanadensaren Louise Howdens som leder cupen på här sidan. Ska vi ta en titt på väderprognosen så säger den att Jämtlands län idag får mulet och tidvis snöfall som i eftermiddag mattas av en aning. Det blir mellan 2 och 7 minusgrader. Sydostlig vind med friska till hårda vindbyar. Gäller hård eller mycket hård medelvind. Och SMHI har utfärdat varningar för hårt väder som gäller i både södra och mellersta Jämtlandsfjällen. Från i natt till sent eftermiddag. Nu ska vi över till trafikredaktionen av Maria Eriksson. Ja, och det är ett bra läge ute i trafiken. Just nu i tågtrafiken så är det väldigt lugnt och när det gäller läget ute på vägarna så är det länsväg 345 då från Mittådalen till Ljungdalen i båda riktningar där vägen över Flatruet är avstängd tills vidare på grund av hårt väder. Sluttiden är preliminär och den kan komma att ändras. Och om vi beger oss till centrala Östersund och Prästgatan mellan Stortorget och Postgränd där kan jag meddela att från den 15 mars så är gågatan avstängd för biltrafik och det här gäller mellan klockan 7 och klockan 16. Och
sen så, som vi säkert redan har pratat om, så är det ju en SMHI-varning, en gul varning. Och det kommer att bli vind på Kalfjället och rejält blåsigt och dessutom snöfall eller snöbyar som ger besvärligt väder. Tipsa oss gärna på trafikredaktionen och då ringer ni på 020 999 444. P4 Jämtland, Sveriges Radio. Riktigt stor vintersportfredag här där damer står i fokus på såväl som snö. Ikväll inleds bandinspinal här i Uppsala med damernas final mellan Kina och Västerås. Bandyfinalerna är en av svensk idrotts mest traditionstyngda tilldragelser. Det är den 51:a damfinalen och den 107